för fred och yttrandefrihet som är akut hotade idag båda två. Och vi hade ju en fredsmanifestation som ni kan se här framför mot DCA-avtalet i april. Och det här är ju alltså en fortsättning på det kan man säga, där vi hakar på nu Mariannes initiativ att hissa vit flagg för att visa att vi tror på en fredlig lösning på kriget mellan Ukraina och Ryssland, eller kanske framförallt mellan USA, NATO och Ryssland och EU. Så att vi manifesterar för det idag och har enats från olika partier, knapptryckare, MOD, Enhet och Schillerinstitutet, alltså som Marianne sa, som står bakom den här demonstrationen idag. Och det var väl det jag skulle säga inför att jag ska säga det jag ska säga. Så, just det. Jag har en dröm om att Sverige en dag ska återvända till sin storhetstid som en fredsnation. När vi stod för diplomati, fredsmäklande och militär nedrustning. Jag har en dröm om att återigen se en Raoul Wallenberg som räddar liv istället för dagens Wallenbergare som säljer vapen till diktaturer. Jag har en dröm om att se en ny Alva Myrdal som kämpade för nedrustning istället för en statsminister som öppnar dörren för kärnvapen på svensk mark. Jag har en dröm om att få se en ledare som Dag Hammarskjöld som bygger fredsbevarande styrkor för FN istället för dagens politiker som folkmordsmiljonären Carl Bildt som medverkar till folkmord och krigsbrott. Jag har en dröm om en ny Folke Bernadotte som mäklar fred och räddar liv. Inte som dagens Bernadotter som underlättar vapenaffärer med diktaturer. Jag har en dröm om en ny Anna Lind som står upp mot krig och våld för ett fredligt Europa. Inte en pansarskottsmagda som leder Sverige in i NATO och mot ett fullskaligt krig. Jag har en dröm om en ledare som Olof Palme som vågar stå upp mot stormakter och säger nej till krig och som påminner världen om att fred och mänskliga rättigheter är grunden för säkerhet. Därför så står jag här idag som representant för MOD, mänskliga rättigheter och demokrati, för att lyfta och föra vidare Sveriges stolta arv. 14 miljoner ukrainare har hittills tvingats fly från sina hem, varav 8 miljoner till andra länder i Europa. Hundratusentals ukrainska och ryska soldater har mist sina liv och tiotusentals civila har drabbats av kriget. Sverige behöver istället för fortsatt krig nu satsa på fred. Vi skulle som fredsmäklare kunna bygga vidare på Zelenskyjs fredsformel och tillföra de krav som Ryssland har för att skapa en hållbar fred. Alternativet till förhandlingar är att försöka krossa Ryssland, vilket inte är realistiskt, önskvärt eller vägen till ett säkert Europa. En möjlig fredsformel skulle kunna inkludera nummer ett, en territoriell kompromiss. Donetsk och Luhansk ges autonomi men förblir en del av Ukraina. Krimfrågan hanteras genom en långsiktig förhandlingslösning eller en folkomröstning på Krim övervakad av internationella organisationer. Nummer två. Neutralitet för Ukraina. Ukraina blir en neutral stat utan medlemskap i NATO men får säkerhetsgarantier från både väst och Ryssland. Nummer tre. Sanktioner och ekonomisk kompensation. Sanktionerna mot Ryssland lyfts gradvis medan Ukraina får ekonomiskt stöd för återuppbyggnad. Säkerhetsgarantier. Avtal om militär nedrustning och stopp för NATO-expansion österut. Och nummer fem. Internationell medling. FN eller OSSE övervakar och implementerar överenskommelserna för att säkerställa att civila rättigheter och territoriell integritet följs.
ett fredsförslag som tar hänsyn både till Ukrainas och Rysslands intressen är det enda realistiska alternativet för en varaktig fred. Och Sverige borde stödja en sån lösning istället för att bidra till fortsatt död och förstörelse med fler och tyngre vapen. Nu är tiden inne att tillsammans stå upp för fred, mänskliga rättigheter och demokrati. Låt oss återigen göra Sverige till en modig nation och till en humanitär stormakt. Om du också vill att Sverige ska bli ett fredsförsvarande land igen, så kan du gå med i partiet MOD och skriva på för en fredlig lösning på kriget i Ukraina på fredsuppropet.se. Tack så mycket.